chansen om han kör i ledningen med Brunate Mike som är 6 år gammal, medelåldern på hästen där loppet är 7,1. Det är rätt så lite och det är många ärrade kämpar som nu samlas på bilen. Robert Trustworthy tillhör ungdomsfalangen får man säga, som sagt. Han hade väl kanske grepp i derbyt förra året med upploppet innan Cyberdeck kontrade till seger. Nu kör vi. Vi stryker nummer 8 Radie och det handlar om 2100 meter medeldistans. 5 Global Trustworthy finns mitt bakom bilen. Öppnar bra. Det gör också nummer 4 Brunette Mike. Och 2 Spit Cavion Pro OP finns där också. Vill man väl inte köra i ledning med, tror du det? Nej, ja, kanske har bästa tänkbara rygg. Ja, exakt. Om inte släppa ledningen till varken 2 eller 4, det är nog bara Global Trustworthy man kan tänkas släppa till. Lionel är det sist. Var det här en utveckling som gynnar Jorma Kontio? Den kan se ut från sidan att han inser också att det är palmen att släppa till mig. Ja, exakt. Men Frode Hamlian trycker till ordentligt och det här kommer att kosta lite grann. Han kommer till 500 meter. På 1.07,7. Ja, det straffade till och med Västerbo exakt öppning. Och så lite svartepenter då för Jorma Kontio och Global Trustworthy. Samtidigt som han växlar positioner där framme. Det händer mycket. Ja, Willem Wall är extremt offensiv med provok. Jag vill inte sitta ryggen för mig inte, Mike. Nu blir det spännande att se hur Kontio lägger upp det här. Om han nu kör till. Nej, titta. Willem Wall har ryggen. Nu är också 1300 meter från mål. Släppa ledningen här. Det kan du glömma, säger han till Kontio. Det var den mest offensiva kusken på länge vi ser i Willem Wall. Ser vi göra Antonsens leende ända upp hit kanske när man har 1100 meter kvar till mål. Nu får han verkligen chansen. Vad varvar vi på? Man kommer till 1.09,8 första varvet. Under kant 10 alltså för med ProBOP. Global Trustworthy har hamnat helt snett på det. Och som sagt, plötsligt är Lionel stekhet i fjärde förutvändet. Så är det absolut. Så ska vi komma ihåg att Kongo har inte lagt så mycket speed. Han är för de andra köra, så testa lite mot Willem Wall. Jag säger inte att Kongo vinner loppet, men jag skulle ändå inte avskriva honom helt. Med tanke på att jag vet vilken häst det är och han har inte lagt så mycket krut. Men Lionel är väl komma från Kjörn alldeles strax. Ja, vi har blivit runt omkring av 9 motor i andra ut. Det känns långsökt någonstans. Där finns också... Nu kommer Lionel. Ja, nu kommer det med 10 Lionel. Då biter det bra, i alla fall i tredje spår. Han söker sig framåt. Det är... Biter verkligen bra? Ja, sådär i alla fall. Halva gänget är ganska... Titta, Kontio! Jorma Kontio är på väg att överta ledningen med nummer 5 Global Trustworthy hur som helst från en entrobobie som har gjort sitt den eftermiddag i och motor stånkar på. Och som sagt får Göran Antonsson och Antonsen rätta farten på nummer 10 och Lionel. Jorma Kontio är orolig där framme men har samtidigt på mig lite godo med nummer 5 Global Trustworthy. Fixar han det? Ja, jag tror det, men nu kommer det Lionel med stormsteg och kan i skrum där framme Global Trustworthy. 5 Global Trustworthy eller 10 Lionel. Nu är det inte långt kvar till mål och Global Trustworthy kommer att fixa det ganska så enkelt till slut. Det var en 5-stjärnig prestation. Det var inte en riktig comeback för den avverkade senast, men comeback i lite större sammanhang. Det luktar lite Heavy Sound. Bra som unges, kommer ifrån, kommer tillbaka och har presenterat sig för den breda publiken. Det känns som att Global Trustworthy är lite för att stanna. Hoppas han håller sig frisk och fräsch nu om han vill attraktion i storloppen. Det är bara att instämma med Patrik. Vilken fin insats. Alltså otroligt bra. Jag tycker ändå han gav sig en speed när han försökte där Jorma och kör till. Och han höll ändå, var bara några längder bakom 1 och 4 när de körde. Så att det var trötta ben sista 100, det förstår jag. Men jag tyckte ändå han kämpade på storstilat med den mjölksidan. Och svarade när Jorma även ryckte tussarna. Ja, det var en heroisk insats. Alltså, jag hade full förståelse om han skulle bli väldigt trött och sluta i det slagna fältet. Alltså, han var ju med i körningen, även om han inte var så inblandad. Så det var ett snabbt första varv. Vad säger Ingla här? Frode Hamre, han är glad. Det är som en gasglad idag, känns han. Eller så han väldigt trott sina hästar och verkligen så här, jag vill vinna. Men att Willem Wall sätta högertröv, det hade jag inte kunnat. Det var tänk dig med 4-procentare. Och Global Trustworthy är nästan där med benen. Mm. Han är nog där med benen. Ja, till och med det. Men det är otroligt klok. Och han ödslar ingen kraft i onödan heller. Och han har ju visat även senast att han tål i de här trogna situationer som många andra hästar kan kasta in handduken och galoppera. Så verkar han ju väldigt förnuftig i den här hästen. I sammanhanget bör vi väl nämna att de var ju sida vid sida upp till 1000 meter som gick på 1.09. Så det var ju det han sprang första varvet, Global Trustworthy. Precis. Och sen när han trycker till här i sista sväng så finns det ändå en speed kvar. Sen att det var ut här sista biten fullförståeligt. Så att han ändå hade den speeden kvar i sista sväng, det tycker jag är otroligt bra. Alltså, det ska bli så spännande vart han ska gå ut nästa
gången, så hur Tim Nurmos matchar han vidare nu, vad han siktar på? Jorma Kontio körde till seger. Passning där från Kontio till Pall.